Går du ut mycket? Jag går ut, men då jag spräcker hela län. Alltså jag spräcker allt jag har bara där. Hel rör. Därför jag undrade Malin, om du är den som kommer när jag har hel rör där vid bordet, om du kommer och bara whinar på mig och bara säger hej, jag ska banna dig som en kung och jag säger tillbaka du drottningen. Vad är det för snubbar ni har dött in? Ja, vi skulle försöka lösa. Vem får sista platsen av dig? Sista platsen, förlåt mig nummer ett. Jag var kriminell ju. Jag är ju kriminell. Välj mig. Så, nu har du varit med på en 5-ish inspelning. Hur känns det? En blind date. En blind date. Ja, det var jättetrevligt alltså, att kolla på när min pojkvän dejtade. Det var jättekul. Ja, det var kul. Roligt att se och få vara med lite. Jag är alltid seriös liksom. Det är ingen lall någonstans. Fitta, mitt öga rycker. Ja, tack så mycket. Ha det så bra. Bra jobbat idag. Svara inte om Dennis ringer, okej? Okay? Svara inte om Dennis ringer. Dennis, vad är jag? Ja, det är jag som är lycklig, jag har ny video, det är så. Vi har TikTok del 2 utav Knullar med främlingar. Det är många som tror att vi kollar på varandra när vi kör blind dates, men sanningen är att vi spelar in allting och sen reagerar vi efter. Vilken färdig blogg, det var blogg. Jag tar det. Sådär ja, nu vet jag. Det var ju luft i den här barnen, jag fick hans luft. Blåser tillbaka. Idag bytt tröja. Ja, till andra inspelningar sen. YouTube! Jag älskar YouTube! Jag får videoskrift! Ja, just det! Ja. Så nu ska vi reagera på oss själva. Bror, jag är på din sida, man. Jag knullar alla på dig, bror. Tror du inte jag är på riktigt eller jag är gata? Han är gata, om du undrar. Ja, filmar vi. Beredo, eller? Det här är sniv. Jag röker bara! Jag står och väntar på att gå på toa. Så gör det. Alltså, varför? All right. The ultimate prank. Lycka till. Du ska bara i stund. Sluta rasista dig. Det är bara Rasmus som gör sånt. Va? Han har min nordfront förut, Dennis vet va? Vet du att, visst ni att Dennis är alltså en ledande ledare i nordfront. Mm. Det är han som är längst fram när de marscherar bara. Ut med blatten! Han har alltid den här stora så här, ut med blattesvinen. Verkligen. Dennis är TikTok-ansvarig för Nordfront. Ja, du ser. Det är helt sjukt. Han är deras marketing genius. Du är trött på blattar! Det här är tre tips för Dennis TikTok-kampanj så här, för Nordfront. Hej. Undrar du vart coronaviruset kommer ifrån? Vi vet svaret nu. Alla invandrare här i Sverige. Fördare överallt i hela världen. Vill du bli av med coronaviruset? Rösta på oss i Nordfront så vi får ut dem här härifrån. Och sen bara så här, like och sprid dina videon om du är vit. Vi är på väg nu till kvällens Bukkake party. Yes. Det kommer bli jävligt nice. Vi har Rasmus som var i mitten av cirkeln. Filma mig inte. Ser du som jag är redan här, bro? Berätta, vad ska du ha? Vad ska du ha? Va? Hey, vet du vad som händer ikväll eller? I natt? Das Haus is releasing. Yes. And you have to watch it and maybe subscribe. And you're gonna go to Das Haus where no women's allowed but only men with very muscular arms. Vill man då? Jävlar! Han är välkommen till Das Haus. Oj, oj, oj. Det här är banger kropp alltså. Hey, ser du? Var det London igår eller? Jag hörde att du fick Big Ben så här. Alltså det här är så meningen, du är så jävla porrskadad. Mamma knullare heter den bara. Rådos mamma knullare heter den. Jag kommer göra en portionsdrink. Jag har faktiskt aldrig stått bakom en bar. Men... Hur känns det då? Det är kul. Är det nice när allting finns tillgängligt typ? Ja, verkligen. Men det är mycket som är slut. Dennis har varit i farten, ser jag. Jävlar vad han har tömt grejer. Ja, får jag en egen bil? Jaha. Är det fel från Dennis? Ska man dricka en dricka? Ja, vi får en. Är det som en shot? Nej, jag video. Hur många drinkar eller drucker? Dennis, vänder. Ska du ut ikväll eller vad händer? Fan, det var ganska bra. Helt okej. Det var inte så mycket alkohol. Kan man få en till? Smaka. Den är borta! Alltså han...
drack upp hela direkt. Jag hann inte spika på det. Klass 6 i pedofileri. Ben känner mig. Ben, du vet, jag är en tank. Alltså jag är en tank. Men jag tål mycket. Han stammar. Sån tank är han. Ben, du vet att jag är en tank. Vad är det för genomgång du gör? Wow. Den var galen. Galen. Oj, vad duktig du är. Nej, du kommer inte få shoten. Kommer sluta med att du har fupp liggandes imorgon på polisernas skrivbord. Vad är fupp? Förundersökningsprotokoll. Varför kan du det? Inte jag. Va? Hur mycket fick du? För jag som stämmer dig. Bra inspelning idag. Bra, bror. Fett. Bra jobbat idag. Fan vad kung det är. Fucking jävla kung det är alltså. Du är kung. Jävla kung. Tack så fan, bror. Tack för idag, bror. Bra jobbat. Tack själv. Star of the show. Tagga härifrån din mamma knullar. Så. Jävla bra. Lång dag, dags att rulla hem. Ja, men gud, du har varit med idag. Ja. Och nu ska vi hem och bara gosa. Ja, vi ska till mamma och syrran. Exakt. Hej. Hej, Lina. Åh, Santo. Och du är så stor. Jag glömmer bort hur stor du är varje gång. Hallå, birthday girl. Grattis på dig. Är det bra med dig? Oj, oj, oj. Ja, vi har väntar. Så klockan är ju nästan 12 nu, alltså det är ny dag nästan. Födelsedagsbarnet ska firas idag. Ja, du ska firas. Ja, det du ska komma och. Så vi firade ju aldrig med tårta eller någonting sånt här. Men sluta. Så vi måste fira på riktigt ju. Oj, oj, oj. Fett. Hennes hundar är såhär decent hundar, de är hundar, fast små hundar, förstår du? Ja, det är riktiga hundar. Du är ju en stor hund. Oj gud, han kommer dra om kulmen. 100% han är stark. Happy birthday. Make a wish. Har du tagit den låten? Yes, you're so disturbed. Happy birthday. Make a wish. Vi sjunger. Okej, va? Vi leva. Jag ska hjälpa till här. Jag må leva. Jag må leva ut i 100 år. Jag viskar och leva. Jag viskar och leva ut i 100 år. Vilken färg vill du ha till utblåsningen? Gärna lila, finns det? Ja. Ja, nej. Oj, det vart en sån här... Okej, det tar tid det här, sorry. Ja, vi kan ta blått. Det är bra. Okej. Jag vill ha blått så jävla. Nej. Vad önskar du dig? Men det kan man inte säga. Tack verkligen. Jag blir fina. Och väntar också så här klockan 12 på kvällen. Vad ska du visa? Men du fyllde år och jag ville skära. Jag var så här, jag var perk. Förstår du? Så jag skulle skära hans tårta. Kom inte jag fick skära hans tårta. I was a drama queen. Watch this. Good night guys. Good night. Ey, vad schysst ni är också som ställde upp för Karo så här. Släck så vi går sova. Nej, nu är det fest här. The after party. Nu är det fest. Vi ska vara tysta, jag lovar. Förlåt man. Oj vad vi har varit igång idag. Det blir allt för den här vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. Lämna gärna en like så det kommer komma fler vloggar. Så nu, jag är igång nu. Hoppas ni tyckte om videon som sagt. Så ses vi i en ny video snart så tycker att ni får höra.
jävla bra så länge då.